Well, how many people here speak Farsi? Okay, that's good, that's good. How many people speak the language of music? Language of love? Respect? Okay, good. Everybody can understand each other. Vi kommer från olika bakgrunder allihopa i bandet. Så att det är verkligen en blandning av olika kulturer och språk. Det som vi gör i Abjis är nytt därför att det finns många anledningar. Dels för att vi är två systrar, tjejer, som är frontfigurer och som gör musik och text. Dels för att vi har, ja det är bara vi som, och våran bror som är iranier i bandet, resten är ju svenskar eller de är ju lite bland. De är från olika kulturer men, just att den musik som vi gör, den popmusik vi gör, som är mycket en blandning av olika saker. Den musiken, den har inte funnits i Iran så mycket för att efter revolutionen så har Iran varit väldigt stängt för allt västerländskt. Och då var det förbjudet. Och därför så har det inte fått kunna utvecklas. Och musiker i Iran, ungdomar, har inte fått så mycket inspiration. De har inte kunnat lyssna på så mycket grejer. Do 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 do